Han är härlig att höra. Eklund, 60 år gammal, är hans första framträdande i den första kvalomgången av totalt tre. I den vita Saaben. Har jag haft problem under den här säsongen hittills då, bortsett från SM. Men har renoverat motorn, har utvunnit flera hästkrafter. Ola Stenvall där med nummer 21, två där, har ju hyrt Eklunds gamla Saab. Och man använder sig av alternativspåret i den här EM-deltävlingen. Och Eklund före Stenvall, men Eklund vinner där hitet. Jag vann här i fjol och det gick väldigt bra hela förra säsongen, men det har varit lite tyngre i vår, de första fyra EM-tävlingarna, så att vi ska ju kämpa för att försöka försvara våran seger, men det är lite tungt, för det är många, det är 10 bilar här ute som kan vara med och slåss om segern, så att det är lite ovisst, men vi ska göra så gott vi kan. Ja, vi har haft lite problem med motoreffekten och fått ur full kraft i motorn de första fyra tävlingarna nu, men nu var vi uppe i brunnsbänken innan vi åkte hit och har trimmat in det alla sista, så nu har vi lika mycket effekt som vi hade i fjol och nu känns det mycket bättre, så nu ska vi nog kunna göra med en match i helgen. Vi håller oss kvar i den första kvalomgången. Här har vi Stig-Olof Walfridsson som är tillbaka på rallycrossbanan. Skadade sig när han körde på en älg i Bergslagsrallyt, men är nu tillbaka. Det är hans första tävling. Har ju hyrt en bil och kör i Kenneth Hansens bil som han använde under fjolårssäsongen. Men här är det Järnberg som är snabbast iväg. Walfridsson hänger på. Walfridsson som har många år i rutin utav både rallycross men framförallt också rally. Här sätter han press på Järnberg. Men det märks att Järnberg har förbättrat väghållningen i sin nya Ford. Och även som vi hörde om motoreffekten bättre nu. Genom velodromkurvan. Gäller att komma in rätt, ta med sig fart. In mot sista delen av banan. Och Järnberg, han kontrollerar det här hitet och vinner. Mårten Bermingrud, norrmannen som är trea i sammandraget, har jobbat mycket med hjulupphängningen inför den här tävlingen. Och så har vi norrmannen Tommy Rustad. Andreas Eriksson, närmaste bild med nummer 18, med också KG Lindqvist. Bra start utav Bermingrud, inte lika bra utav Rustad. Det är ett problem som norrmannen har. Han måste förbättra starten av Rustad. Och så är det nära att Bermingrud vänder på Rustad som hamnar långt ut. Och KG Lindqvist i alternativspåret redan efter starten. Andreas Eriksson trea. Andreas som kör allt bättre men har inte jämnheten för att vara med i toppen. Och Bermingrud laddar rejält. Se dem Rustad kan genom en match. Ja, Rustad hittar ett tajtare spår genom målkurvan. Men Bermingrud täpper till. Liten knuff då från Rustad. Båda är alternativet. KG Lindqvist trea nu. Andreas Eriksson fyra. Ingen bra ingång på den kurvan för Rustad. Tappar fart. Ett bra hit. Och Bermingrud, han vinner före Rustad och KG 3. Vi hade en bra start och jag var först in i första svingen. Och så blev det lite trångt både på utsidan och insidan. Jag hade spår och bara hållt i. Så det var väl en ordentlig rallycross start det där på sitt bästa. Det var det smalt och banka överallt, men det föltes grejt. Men blir stressa sånt öppning på sån runda, så tiden blir inte så väldigt bra, men vi är med. Nej, det blir lite fighting med Morten och det är grejt nog, det är väl en del av gamet, men jag är mest irriterad på mig själv för jag inte klarar att ta starten, för jag har en bra nog bil och jag har det bästa startspår och det jag klarar inte att acceptera för mig själv att jag inte är god nog på starten än, så det är det som irriterar mig mest, att vi blir lite fighting och sånt efterpå, det är väl en del av gamet, men akkurat nu så hänger jag lite med huvudet för det, ja, jag är inte förnöjd med mig själv varför jag inte tar starten. Ja, vi hade ju en bra fight med Järnberg i finalen och försökte gå om han och så då. Men sen i målkurvan när det var ett par varv kvar tror jag så missade han nog växel och jag gick in igen i bak. Inte så hårt men det träffade olyckligt så att jag fick stopp där då. Så att det tog lite abrupt slut. Ja, jag har ju varit här några år. Jag började ju här, tror min första tävling var 1983, så det är ju några gånger. Sen har ju banan förändrats mycket genom åren här, men jag trivs väldigt, väldigt bra här uppe.
Banan är svår, väldigt svår att få till den där sista kicken och så då, men det är väl en av favoritbanorna kan man säga. Hansa pratade först om fjolårstävlingen då han slutade sexa efter han kört på Jernberg som vann tävlingen. Hansen som leder sammanlagt, han gör det 4 poäng för Lasse Larsson i den blåa Skodan. Och här ställs de mot varandra. Här finns också Sverre Isaksson med längst till vänster. Isaksson får den bästa starten för Hansen, Lasse Larsson. Han väljer alternativspåret direkt. Isaksson som var snabbast på tidskvalet. Har ju varit ojämn den här säsongen, haft en del problem. Men när bilen håller så är han riktigt snabb, norrmannen. Och det är Isaksson före Hansen. Ja, Isaksson han behåller ledningen. Hansen har varit alternativet. Är tvåa, Larsson trea. Och där är det klart snabbast hitet. Och Isaksson har ju fått en fin start på den här tävlingen. Ser om Hansen kan komma på insidan. Nej, vill inte riskera någonting. Det är tiden som räknas i kvalomgången, som vi säkert vet. Isaksson vinner före Hansen, Larsson trea. Och tiderna då efter den första omgången. Jernberg tredje tid, Larsson fyra, Bermingrud femma. Riktigt varm i Höljes. Och det är också riktigt varmt för föraren in i bilen och motorerna. Tony Kron i den gula bilen med nummer 25. Han som körde supernationella klassen i fjol. Nu finns han i division 1. Här är han tvåa då bakom Stecka Valfridsson. Stecka som inte hade någon bra tid i den första omgången fick gå i tidig tid här i den andra. Tre här Jan Höjbs. Och Tony Kron hade ingen bra helg. En bit efter tidsmässigt. Men det är också hans första säsong. Och Valfridsson vinner utan problem. Jean-Luc Payet, fransmannen, som inte har tävlat på den här banan på några år. Men den här säsongen så satsar han fullt ut på EM. Och här är han före Owen Powers. Payet som hoppade rejält i sista svängen. Och när han landade så slog han i ryggen och tappade luften. Och det tog ett tag innan han kunde återfå andningen. Payet vinner. Då ska vi titta på Kenneth Hansen och Lasse Larsson igen. Med också där hitet Andreas Eriksson. Och så Ola Stenvall finns med också. Och allra längst till vänster och så en riktigt tuff start. Larsson ihop med Stenvall och det är Andreas Eriksson som leder och han gör det före Hansen. Hansen som har bra fart. Se då om Eriksson kan hålla den rutinerade Hansen bakom sig. Hansen känner nog att han åker lite fortare än Eriksson här. Väljer då alternativet. Och kan han då hänga på Eriksson så finns det möjlighet sen att passera honom. Hansen som också kom ut för Eklund. Man får använda sig av radiokommunikation i EM. Och då kan man få hjälp av mekanikerna och se hur långt de bakom varandra är. Och när man ska gå in i alternativet. Och Hansen passerade Eriksson och vinner för Eklund. Och Stenvall förbi Eriksson i sista kurvan. Ja, nu det här hitet var riktigt bra. Jag hade ju inte så bra start då. Andreas kom ju som en kanon, men jag tyckte efteråt bilen satt perfekt. Jag kände mig hemma och nu har vi något inför final på gång här, så att det här ska bli bra.
bra tid utav Hansen. Frågan är då om de här förarna kan matcha den tiden. Sverre Isaksen som var snabbast i den första omgången. Han får inte allt en bra start, han har problem med Isaksen. Bättre start utav Jernberg som har en liten kamp där med KG Lindqvist som tappar. Rustad är tvåa, Bermingrud väljer alternativspåret. Och det ser bra ut för Jernberg som är tillbaka på allvar. EM2 från i fjol. Som byggt en ny Ford till den här säsongen. Tanken var ju att han skulle bygga en ny Volvo. Men det blev sen en Ford igen. Rustad sätter press på Jernberg. Både Jernberg och Rustad utför Bermingrud. Och Jernberg har en bra tid på gång. Och KG Lindqvist har parkerat. Och Jernberg rinner. Jo, nu har vi fått upp farten i bilen så nu fungerar det väldigt bra. Vi hade en tredje tid i första hitet och en första tid nu i andra. Så nu ska vi bara köra tredje och försöka vara snabbare där också för att få en pole position till A-finalen och ge Kenneth och de andra grabbarna en match om segern. Jernberg alltså snabbast i den andra omgången. Hansen 2, Rustad 3 och därefter Eklund och Bermingrud. Nu till division 2. Här Roman Castoral som är tvåa i sammandraget efter Mattias Törjesson. Magnus Eriksson har bra den här säsongen. Här också norrmannen Tommy Slåstad. Och Castoral får en lite bättre start än Eriksson. Kommer in framför svensken. Eriksson då i alternativspåret direkt på det första varvet. Castoral som hade en tuff resa fram till finalen. Och fick först köra en B-final, men tog sig därefter fram till en A-final. Där lite till kvalomgången vinner han före Tommy Slåstad. Alternativspåret, och här kommer då Magnus Eriksson som har avancerat. Och Eriksson och Castoral allihop. Och Eriksson kör sönder sin bil. Ser ut som att hjulupphängningen brast. Kanske ett fjäderben som gick av. Ja, han kom ju hårt över curbsen. Eriksson som kört bra den här säsongen har inte kört så många rallycross-tävlingar. Har inte mycket erfarenhet men gjort det bra hittills. Och Castoral mot mål. Här har vi A-finalen i division 2. Niklas Hagström längst till vänster i pole position. Mattias Törjesson som leder totalt. Blir inklämd då. Hedström kommer på utsidan. Men Törjesson har andra platsen bakom Hagström. Castoral finns med där också. Eriksson och den gula bilen Johansson. Fem svenskar i A-finalen, minns han. Och Niklas Hagström som vann i fjol vinner också årets tävling. Och han gör det före Mattias Törjesson. Castoral 3 och Törjesson behåller sin ledning i sammandraget. Nu till division 1 igen. Och vi börjar först med C-finalen. Marko Jokinen och Andreas Eriksson alla längst fram. Jokinen har problem i startögonblicket. Och det är Eriksson som leder för Jos Kuipers som kommer på insidan. Det är fransmannen Paillet 3. Och Kuipers tar sig förbi. Så nära också då att Paillet kommer förbi Eriksson som är över hela banan. Kuipers som har en ny bil hemma. Ska ta den i bruk senare under säsongen. Och det är ju så att vinnaren här i C-finalen tar plats i B-finalen. Eriksson, tuff kört, han är förbi Kuipers. Har man fart med sig där över hoppet och in i målsvängen och kommer på insidan så finns det alla möjligheter att passera. Mm.
Härligt att se Eriksson som fightar. Ser om det kan hålla hela vägen mot en B-final. Och som det verkar då, en kamp då mellan Eriksson och Kuipers om vem som ska vinna den här C-finalen. Kan Kuipers komma tillbaka? Ja, han kommer på insidan. Samtidigt då som Eriksson måste gå in i alternativspåret och det är upplagt för Kuipers. Oj, Andreas Eriksson kör sönder hjulupphängningen där bak. Och han fortsätter. Men kolla vänster bakdäck som bara fladdrar. Ja, det är färdigkört för Eriksson, syn. Och Jos Kuipers, han styr mot seger i C-finalen. Ja, bra C-final. Dags nu för B-finalen med Per Eklund alla längst fram tillsammans med norrmannen Tommy Rustad. Därefter KG Lindqvist, Ola Stenvall, Stekka Valfridsson och Jos Kuipers. KG Lindqvist beklämde mellan Rustad och Eklund. Och så kommer också Stenvall. Vilken bra start. Han klämmer sig mellan Lindqvist och tar sig också vid Eklund. Ola Stenvall före Eklund. Och Eklund använder all sin rutin där. Avvaktar lite grann. Vill inte riskera någonting. Är på att butta lite grann på Stenvall. KG Lindqvist trea. Och Kuipers fyra. Och norrmannen Rustad har varit inne i alternativspåret. Och då har han ett bra läge inför fortsättningen i och med att de framförvarande bilarna ska in där också. Och Stenvall lyckas hålla Eklund bakom sig. Ja, Eklund kommer på insidan i alternativspåret men Stenvall svarar. Och Rustad är förbi de här bilarna nu. Och så kommer Valfridsson då mitt emellan. Vilken fight! Vilken B-final! Eklund då före Valfridsson. Men det är Rustad nu längst fram. Och det är Rustad då som har platsen i A-final just nu. Rustad som kör riktigt bra. Men det är startarna som är problemet. Och nu har han en lucka. Lindqvist hade inte varit in i alternativspåret. Tappar placeringar. Kommer ut precis framför Kuipers. Han tar det långt genom sista kurvan. Och Eklund satsar. Kommer förbi Stenvall. Han slutar tvåa men det hjälper ju inte Rustad till A-final. I och med att han vann B-finalen. Sverre Isaksen i pole position. Mikael Jernberg i andra ruta. Bakom där Kenneth Hansen, Lasse Larsson, Mårten Bärmingrud och Tommy Rustad. Där har ni samtliga sex förare i A-finalen. Ser då hur Isaksson lyckas med starten. Jernberg sida vid sida med norrmannen men lite fördel av Isaksen in mot första kurvan. Och så kommer Larsson då, han ser på utsidan. Och Isaksen ut i alternativspåret. Det är Jernberg som leder före Larsson. Och Rustad är trea. Och kan det här resultatet stå sig så är det intressant för sammandraget. Larsson fyra poäng efter Hansen inför den här tävlingen. Men återstår en hel del av finalen. Och då väljer norrmannen Rustad att gå i alternativspåret. Alltjämt ledning för Jernberg. Larsson ligger där bakom. Försöker stressa Jernberg till ett misstag. Han försöker han på utsidan men det går inte att komma om där. Det måste han slå av. Ja. Jernberg då lite långt ut genom den kurvan. Då kommer Larsson på insidan. Men Jernberg kör smart. Viker in framför Larsson. Tar idealspåret. Och Larsson får backa av. Och vad har vi Hansen? Han är fyra där. Har kört sönder fronten som har lossnat. Och så stannar Larssons bil. Motorn lägger av. Aj, aj, aj. Och nu är Isaksson som är närmast bakom. Hansen där. Och så kommer Bärmingrud förbi Rustad.
Märker som att Rustar har någon form av problem. Och nu kommer då Hansen behålla ledningen i sammandraget i och med att Larsson är borta. Se om Hansen kan ge Isaksen en match. De har haft några duster tidigare under dagen. Försöker han på utsidan, Hansen. Försöker han vända till. Men Isaksson, han är före. Och han vinner före Hansen. Norsk jubel. Ja, detta var en dramatisk final. Jag var inför start så visste jag inte riktigt vad jag skulle göra med alternativet. Men det gasade ju självt att vi var tvungna att ta det med en gång. Och Sverre, och sen så jagar vi allt vad vi orkar. Jag hoppas det är många, många som ser på nu, för detta är värt att sitta och vänta på. Här blir det norsk seger, det är helt rått! Ja, Sverre! Ja! Jättenöjd, vi står i femman i A-finalen och går upp till trea. Det är mer än förväntat. Och en stenhård A-finale hvor allt händer som ska hända i en rallycross-final. Så helt perfekt, och för EM:en så är det också väldigt bra för mig att jag kommer in tre, både för Lars och Kuipers och de andra. Så det ser bra ut. Resultatet då, Isaksen, Hansen, Bergmyr ut på pallen, därefter Rustad, Jernberg och Larsson sexa. I sammandraget så utökar Hansen sin ledning nu 10 poäng före Larsson. Bergmyr är kvar på tredje plats, därefter då Kuipers och Tommy Rustad. Och det var Sverre Isaksens andra seger den här säsongen. Nästa deltävling avgörs den 23 juli i Ungern. Du ser sammandrag här på kanalen klockan 22.00. Tack så mycket från Höjs.